Velkommen til Her og Nå. Alle dere som sitter her i salen, og alle seerne hjemme ved skjermen. Og et særdeles velkommen til vår første gjest her i kveld, Pippi Langstrømpe! Kanskje presentere deg på ordentlig. Du heter Inge Nilsson, er 9 år og bor på Kisa. Hvor ligger det hen forresten? Det ligger i Østergötland, det er en liten by der. Hvordan gikk det til at du fikk rollen som Pippi? Jo, det var så at jeg og mine foreldre hadde vært på Gotland. Og så kom vi just hjem, og da sa de det i TV-en at nå søker vi en flicka som skal være mellom 8 og 9 år og kan spille inn en film. Och då såg pappa på mig och jag hade just då fläter och var väldigt fräknig. Så sa han vi kanske kunde skicka in och se bara på skoj. Och sen så vart jag ju uttagen då, så blev jag Pippi. Ja, men hade du läst Pippi-böckerna för du började att spela? Ja. Det hade jag. Likte du filmen? Nej, det var jättekul. Hvor ligger Villa Villekulla hen? Det ligger utenfor Visby, tror jeg. Utenfor Visby er det. Hvor ligger Visby hen da? Det ligger på Gotland. Ja. Men den hesten, hvordan fikk du løftet den? Ja, det er litt enkelt. Så man tar en sånn neve av den, så trykker den ut den, og så løfter man. Så! Gjør det selv, det er etter hva du tror, forstår du. Jätteenkelt. Apen da, herr Nilsson, hvor fikk dere dem ifra? Det fikk jeg ut av min pappa når jeg var liten. Hvordan fikk dere den til å oppføre seg slik som den skulle? Ja, man sa til den på skarpen liksom, så der at nå lyder du hva jeg sier, og da våger du ikke gjøre noe annet. Ta noe av den. Gullpengene, hvor fikk dere dem ifra da? Det hadde min pappa sparet ihop mot meg. Ja. Nå får jeg ta noen spørsmål fra dagens episode. Var det gøy å slåss med sterke Adolf? Det var kul for meg, var det, men lagom kul for honom, altså. Men det er forstås. Da du holdt tak i karusellen og løp rundt, var det gøy å se på at politimennene holdt på å ramle ut? Det var jättekul. Det var lagom kul for dem. Synes du det er moro å se deg selv på TV? Ja, jättekul. Har du flere filmplaner? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det. Det vet jeg ikke om det skal bli noe mer film. Jeg har ikke fått reda på det enn. Ja. Ja, unnskyld at vi forstyrrer. Så, men dette er damen som har skrevet fortellingen om Pippi Langstrømpe og mange, mange andre barnebøker som vi kjenner her i Norge også. Velkommen, Astrid Lindgren. Takk for det. Synes de at Inge Nilsson er den Pippi som de hadde tenkt dem at det skulle være? Ja, det tycker jeg man måste säga. Jeg tror ikke man kan hitte noen unge. Men det var hun utvalgt ibland 8000, men at det enda finns en som er så akkurat lik precis förebilden, det kunde man inte tro. Det ligner fabelaktigt på tegningen i boken i alla fall. Ja, absolut. Här har jag för övrigt en annan tegning. Pippi, det är laget av min lille datter som är 6 år gammal. Ja, men den var ju verkligen fin. Ja, men den är tegnet efter Inge Nilsson. Syns du den ligner Inge? Du ser ju att det är du, va? Det ser du ju tydligt. Näsan är ju så lik, va? Men det håret, det er ikke Pippi, det er ikke Ingers ordentlig. Jo, det er det visst. Jeg kan ikke mener det er dumhet. Jeg tror de ljuger de også. Skal jeg gå og si at ikke det er mitt hår, det var det frekkeste. Ja. Astrid Lindgren, hvordan fikk de ideen til Pippi Langstrømpe? Ja, jeg trodde ikke at det fanns noen mennesker i kristenheten som ikke hadde hørt det, for jeg tykker at jeg har berettet det så hemskt mange ganger. Det kan godt være, men si det en gang til. Ja, jeg sier det en gang til, og det var så at det er mange, forresten, det är 25-årsjubileum nu i mars månad 1969. För 25 år sedan så gick jag ut och det var snö som det är nu och halt som det var det här i Norge idag.
Och jag föll omkull och bröt min fot och fick ligga i sängen. Och då skrev jag Pippi Långstrump. Så det är liksom ett litet jubileum kan man säga. Mm. Men då hade Pippi funnits i vårt hus länge innan det. Därför att när min dotter var sjuk 1941 var det. Och låg i sängen så tjatade hon så som jag antar att dina barn tjatar på dig. Och säger att berätta någonting. Och då sa jag vad ska jag berätta? Och då sa hon berätta om Pippi Långstrump. Sa hon. För hon hittade på det namnet då. Mm. Och det var ett konstigt namn och då så blev det en konstig unge av det hela. Är den konstiga ungen i släkt med Astrid Lindgren? Nej, jag är så snäll. Jag är inte så snäll. Da disse Pippi-bøkene første gang kom ut, så betydde det jo et, noe av et brudd med det som inntil da var akseptert som god barnelitteratur. Pippi oppførte seg ikke helt sånn som pene barn skulle oppføre seg ifølge tradisjonen. Hvordan reagerte foreldre og barnebokkritikere i Sverige? Jo, men de fleste reagerade väldigt positivt, men det fanns ju en och annan så där som sa att ett normalt barn äter inte upp en hel tårta på ett kafferep. Utan det var ett sinnssykt drag hos Pippi att hon gjorde det. Men jag tänkte det att om man är så stark som man kan lyfta en häst på rak arm så kanske man kan få äta upp en hel blötkaka också på kafferep. Ja, det syns jag var helt normalt. Ja. Nej, men det var ju någon som reagerade och sa att hänvisade till det där att om var och en som förför en av dessa mina små så var bättre att ha en kvarnsten om sin hals, det var jag det. Men barna tyckte inte det. Och det var ju för barna jag skrev i alla fall. Ja, men fremdeles är det väl enkelte steder i Sverige att man uppfattar Pippi som en moralsk nedbrytande person. Jag tänker på den TV-serien hvor Pippi driver jön med politiet. Där har det varit vissa reaktioner att politiet skulle man inte driva av med. Nej, men det är nog polismännen själva har inte reagerat alls utan det är tidningarna som förutsätter att kanske polisen uppfattar det här som en drift, men jag tror att de flesta poliser förstår att det här är sagopoliser som hör hemma i en liten stad som inte finns i verkligheten och då kan polisen också få vara sådan. Mm. Men barna har jo i alle fall, som de nevnte, identifisert seg sterkt med Pippi. Jeg kjenner en pike som foreldrene skulle inn i sin leilighet, og i stedet for da å bruke døren, så knuste hun kjellervinduet. Og så ble hun spurt om hvorfor hun gjorde det. Jo, sånn ville Pippi ha gjort det, sa hun. Ja, men det gjør meg litt forskremt, det måtte jeg si. For jeg har annars bare hørt at barna ligger med føttene på huvudkudden, og det er ikke så farligt. Og så har jeg hørt om en liten flicka i Finland som gikk i sin mormors väska og tog vad det var 700 finnmark, men det var innan devalveringen och så bjöd hon sina kamrater att åka hundspann för 700. Mm. För de sa att Pippi gjorde ju såna där flotta gester så att så det kan ju hända att det kan slå fel någon gång, men i vanliga fall så tror jag att barn förstår att om man inte är så där stark som Pippi så får man inte heller korsle sönder några fönster eller så där. Nej, och jag vet ju också där en del barn som reagerar lite moraliskt på detta att Pippi vasker seg ikke, og hun er så ordentlig, og så videre. Så... Ja. Det finns några som tycker att Pippi är förskräcklig, men de barna skulle jag vilja ha hand om och låta på gå och grisa ner sig en stund, för de är lite för hårt fostrade, tror jag, de som blir chockerade över Pippi. De är nog själva rätt noga med att tvätta sig, tror jag. Ja, vi kan i alla fall fastslå att hos huvudparten av alla barn är Pippi blivit en enestående succé, och vad tror de själv är huvudorsaken? Jag uppfordrar inte till obeskedenhet vad det är, men vad tror de hemligheten är med Pippi? Ja, det har Bertrand Russell sagt en gång då, när jag läste det så tänkte jag, haha, där har vi förklaringen. För han säger att alla barn drömmer om makt därför att de är alltid underläge gentemot de vuxna. Och här finns någon som inte behöver krusa någon enda människa utan kan göra som den vill precis. Det tror jag finns någonting nästan förresten i alla människor som tilltalas av det. Att det finns en som är stark och fri och gör som hon vill. Mm. Och vad är då dypest sett tror du hemligheten vid att skriva en bok för barn? Ja, hemligheten vid att skriva en bok för barn, den vet jag inte någonting så värst mycket om. För att när jag skriver så tänker inte jag på att nu sitter jag och skriver här för några barn. Utan jag skriver för mitt eget nöjes skull, så jag vet inte. Jag vet ingen hemlighet. Jag skriver så som det roar mig. Och sen tänker jag att om det roar mig så kan det hända att även andra barn så säger, kan ha ett visst nöje av det. Så du skriver inte för barn, du skriver för människor?
Ja, jeg skal gi for meg selv. Ja. Mm-hmm. Nå skal vi snart slippe dere av gårde. Det skal med nattoget om en halvtimes tid. Men først tror jeg at Helle hadde lyst til å gi Pippi en liten, eller Ingrid en liten gave. Inspisient. Du skulle ha denne som jeg... Siden du spilte sammen med apen herr Nilsson, så synes jeg du skulle få en liten ape i virkeligheten. Mm-hmm. Som kunne minne deg om herr Nilsson og om ditt besøk her i TV-studio. Mm-hmm. Ja. Takk. Vær så god. Kanskje hun skulle synge en liten sang til takk, den der Pippi. Et øyeblikk, forresten. Inspisient, kom hit. Du som er så sterk, greier å løfte ham. Men det koster ekstra, skal du si. Prøv, reis deg nå. Ja, det koster ekstra penger. Ja, ålreit, reis deg, prøv. Ja, jeg vet ikke om jeg har råd til, men... Hvor skal du ta tak igjen, da? Gjør det vondt? Jeg tenker han kan løfte deg, i alle fall, ja. Det er helt sikkert! Hei! Kan du synge Pippi-sangen? Ja. Ja. Har ni sett min apa, min fina søta lilla apa? Har ni sett herr Nilsson? Ja, för han heter faktiskt så. Har ni sett min villa ville, kulla villa? Vill och vill ni veta varför villan heter så? Ja, för där bor ju Pippi Långström, tjolop, tjolaj, tjolops, han sa. Där bor ju Pippi Långström, ja, där bor faktiskt jag. Det är inte illa, jag har ju apa, häst och villa. Kappsäck full med pengar, det är också bra att ha. Kom nu alla vänner, varenda kotte som jag känner. Nu ska vi leva loppan när tjola hej tjola hoppsan sa. För här kommer Pippi Långström, tjola hopp tjola hej tjola hoppsan sa. Här kommer Pippi Långström, ja här kommer faktiskt jag.